Vi ska lösa ekvation 9x plus 10 på 82 lika med 10 på 83. Nu måste vi kunna det här med upphöjt. Vi skriver om det där. 10 på 82. 10 gånger 10 är 100. 10 på 83. 10 gånger 10 gånger 10 är 1000. Vi löser ekvationen. 1000. Det försvinner. 1000 minus 100 är 900. Vi delar med 9. X är lika med 100. Eller 10 på 82 om man skulle vilja det.